Ja, jag tror vi är live med ytterligare ett avsnitt av det improviserade sosse-tv. Så välkommen här. Om ni unmutar er. Och så ska vi nog vara live. Så det är jag. Ja. Det är Hej så. på dig Claes. Hej på dig Hallå, Nisse. Hej hallå. på dig Siv. Hej på dig Carina. Hallå, Och Magnus, inte glömma. Och Magnus, ja. Men han Ja. kör ju bilen. Ja. Ja, bara Kalle håller ordning på riktningen så. Nej, inget lokalt. Är du inte kartläsare? Det borde ni veta redan. Ja. Ja, vi tänkte väl att vi skulle prata lite sosse-tv-minne och titta på lite sosse-tv-video, lite sådär emellan. Men jag tänkte också, Siv och Karina och Magnus, ni var ju inte med men förra gången då, men jag tänkte också, jag inleder med att börja fråga, jag får säga, hur blir ni indragna i det där skumraskprojektet sosse-tv? Det var Rolfs fel. Ja, som vanligt alltså. Ja. Jag började ju med att vara på ABF. Vi hade ju de här kursen för att bli webbredaktörer. Och så började det, sen fortsatte det bara. Med Åke Blomma, allt vad det var. Jag kommer inte ihåg när Rolf kom med. Var du med där från början också då? Ja, jag blev nog inblandad där också på webbmediakursen. Det var ju då alla idéerna flödade ur oss. Visionerna var höga och stora och fina. Och, ja, herregud. Och så kom du alltid med så här frågor från Nisse, så tänkte jag. Och då körde man det här programmet på reklamen på radion om Nisse från Manpower. Så jag trodde första gången det kom från Nisse att det var det. Jag tänkte, någon som skojar med mig. Det var då det. Så länge Ja. sedan. Men så var det ju Nisse. Jo, men det är alltid Nisse. Ja. Ja, men det Karina och nej. Det var väl Rolf som lurade med dig och Magnus. Magnus. Ja, du kom väl med så att säga på som Jag kom med extra på för bonus. att jag och Maggan var väl såna här bihang, tror jag. Vi fick bära allting, kommer jag ihåg. Ja, det var duktiga. Herregud. Vad gjorde vi utan er? Ja, det var ju... Ja, det vet inte jag då. Ja, det var spännande, tycker jag. Vi gav oss ut på marker som ingen hade gjort innan då, med liksom intervjua främmande människor, bara intervjuteknik när vi skulle lägga upp det, hur man intervjuade en garvad politiker som har varit med i svängen länge, va. Och då skulle vi ställa då lite frågor. Ja, det var utbildning. Oj, Ja, det var ju inte vilka personer som helst heller vi intervjuade. Det var ju allt från Håkan Juholt, Mona Sahlin till diverse ministrar. Men jag tänkte att om inte annat så kan vi ju titta på lite intervjuer här. Så jag tror om jag lyckas med det här så har jag en lista på lite intervjuer som vi kan titta på. Ska vi se. Jag har improviserat förberett. Här har vi den glade Rolf. Vi fick en mycket trevlig gäst hit till Hotell Riverton. Olle ifrån Volvo, kan man väl säga. Det kan man nog På säga. tal om intervjuteknik. Välkommen hit till Göteborg. Tackar så mycket. Du har ju nu varit vald till parlamentariker för Socialdemokraterna ja, det är 15 månader nu du har varit nere i Bryssel. Vad har du hänt i Bryssel under den här tiden? Kan man konstatera att det har hänt ganska mycket. Det har varit mest jobb med, det är just den finansiella krisen inom Europa, med alla de länder som har problem med sina budgetar och det som har drabbat dem självklart. Både Grekland,
andra är grannländer. Irland finns det på plats idag också på samma sätt. Då. Så det är väl det som har varit det största jobbet i de utskotten jag har jobbat. Jag sitter ju i två utskott, det ena är ju employment som är sysselsättningsfrågor, det andra är ju då ekonomiutskottet där jag sitter som suppleant. Det, det har varit mycket mer jobb i ekonomiutskottet än vad det har varit i employment under den här tiden. Det diskuteras ju här hemma väldigt mycket om jobbfrågan. Det gjorde det under valet också. Hur ser det här videon är alltså från 2011. Det just det med jobben och Europa. Ja, det är självklart på det viset att vi har ju inte bara sett det här hemma då, de konsekvenserna som den finansiella krisen har inneburit. Och det då ser likadant ut i stora delar av Europa också. Den absolut största problematiken är självklart den höga ungdomsarbetslösheten. Nu när Irland behöver en sån här stor hjälp som de ska få, hur påverkar det jobben här hemma tycker du? Det är svårt att säga idag då. Förhoppningsvis ta sig ur den finansiella krisen. Det vet vi inte nu för vi sitter fortfarande mitt i den. Många tror ju då att ja, vi är ur den, men det är vi inte. Det är vi inte som det ser ut, utan vi är fortfarande mitt i den finansiella krisen, speciellt när det gäller ett antal olika länder i Europa som är ganska illa åtsatta. Vi gjorde ett flertal sådana intervjuer. När du har med 15 månaderna. Vi tittar ju också på, här är Rolf. Det är intressant, om inte annat så har vignetterna eller inledningarna varierat en hel del också. Riksdagen 2010 så gick det ju så dåligt på för Socialdemokraterna och det bildades då en kriskommission. Och i den här kriskommissionen ledande, det är då Anna Johansson och Ardalan. Ja. Nu är det svårt med ditt efternamn. Shekarabi, ja. Så var det. Ni som har arbetat med detta här nu en tid nu, va? Hur tycker ni att det går egentligen i kriskommissionen? Var det svåra frågor att få ihop och få svar på? Både och, alltså det, jag tyckte det gav sig ganska snabbt att vi, och vi hade tänkt ganska lika många, alltså i princip alla vi som har samlats i stora, sen har man ju alltid olika uppfattningar i enskilda frågor, men på totalen så gjorde vi ungefär samma grundanalys, så det var inte så svårt. Det som blir svårt blir nu att sy ihop det här till en rapport. Ja, jag för mig, den som filmar här faktiskt är Siv. Känns som att det som filmar, ja, att man faktiskt förstår vad det är vi har kommit fram till och kan, någonstans kan har jag en bild där Siv står med ABFs kamera. Fortsatt bra diskussion här. Får gärna fylla på. Ja, jag tycker det har varit väldigt roligt framförallt att få möjlighet att sätta sig ner och jobba med samhällsanalys, att inte bara tänka på taktiska utspel eller hur man ska kommunicera saker och ting, utan också faktiskt fokuserar väldigt mycket på hur ser Sverige ut idag? Vilka problem finns det i Sverige? Hur ser klyftorna ut? Vad är det för nivå på utbildningen? Hur ser arbetsmarknaden ut? Det här är något distrikts... Och utifrån den samhällsanalysen då, från 2011, så det är 9 år sedan. Och det har varit en väldigt, väldigt rolig och intressant. Ja, ska vi se om jag klarar att hitta tillbaka här. Men det var ju det som var att vi var ju med också. Det var ju både då jobbtopp med Älvsjömässan med Åke Blom. Sen var vi också på jobb... 2011 extrakongressen var det. Som, om ni kommer ihåg de videoklippen. För det, där var ju också då... det var ju ett antal vi intervjuade där uppe. Ja, då står jag här med Bo Bernhardsson. Vem är du? Ja, jag sitter i riksdagen. Från Skåne då naturligtvis och är chefredaktör för Tiden, Socialdemokraternas idétidskrift. Nu är vi här på en nystartskongress. Vad innebär nystart för dig? Det är ett antal. Det innebär att socialdemokratin ska vända tillbaka till politiken på allvar. Därför att jag tycker att vi har haft en lång period där vi har varit väldigt inåtvända. Vi har hållit på att leta efter en berättelse och vi har vänt på alla stenar och vi har haft kriskommission och vi har försökt forma ett samarbete med Miljöpartiet och Vänsterpartiet. Alltså det är en väldigt, jag tycker vi har, det är en väldigt inåtvänd period vi har att se tillbaka på och jag tycker att socialdemokratin behövs ju mitt i verkligheten och dit måste vi ta oss igen.
Hur behöver partiet utveckla sig för att ta sig ut i verkligheten? Ja, utveckla sig. Alltså, vår uppgift är ju liksom att vara en kraft som analyserar samhällsproblem och som ger svar på samhällsproblem. Den mutar jag. Här har vi intervju Karin Pettersson. Det var ju ett tal, tycker jag, tydligt riktat mot internt mot partiet. Så det var ju ett flertal, det var ju också tack vare Lars Wiberg. De socialdemokratiska partimedlemmarna. Jag tycker det innehöll inga större policyförflyttningar faktiskt egentligen. Utan det största nyheten var väl att man ska sätta upp ett mål om att utradera barnfattigdomen, vilket jag tycker är bra. Fanns. Okej. Okay. Alla intervjuerna finns att se på SOS-TV på YouTube. Så att, men det är ju ett antal som sagt som är frånvarande här. Och det var ju tack vare stöd från ABF som vi hade möjlighet överhuvudtaget att göra det här. Det som blev webbmediegruppen, om man säger så. Eller ja, de som. Det blev ju så småningom SOS-TV som ville gå vidare och göra någonting mer av det här vi lärde oss på ABF. Och det var ju tack vare ABFs utrustning mycket som vi hade, alltså vi hade ju inga kameror, inga datorer och ingen programvara heller i stort sett. Och lite galna och ge sig på galna projekt också. Nej, det var ju tack vare ABF igen. Vi kom in på Victoriaskolan, fick en lokal där och började sätta upp. Vi hade, ja, då fick vi låna kamera och kamerautrustning utav ABF. Vi trodde att det skulle bli bestående lite längre tid, men vi hade dem i alla fall och vi utnyttjade dem. Och, vilket gjorde att bildmässigt så blev det ju bättre kvalitet på våra intervjuer. I alla fall många av dem. Ja, både och. Men det var ju egentligen också, tanken var ju att vara en slags gräsrotsmedia eller vad man ska kalla det. Men samtidigt då ser man ju här beroendet av att vara med i partistrukturen, om man nu ska kalla det så. För vad man har möjlighet att göra. För ABF kom ju fram till sen att de inte skulle hålla på med webbmedia och film och sådana grejer, och då försvann möjligheten för oss att vara med och med kameror och ha tillgång till datorer och program och så vidare. Så att då fick vi göra en vidareutbildning. Då fick vi lära oss att filma med vanliga mobilkameror och allt vi kunde ta vara på. Ja. Det fick vi. Det gick ju det också. Jo, vi gjorde ju till och med en insamlingsvideo. Jag tror jag har någonstans här. Jag ska se om ni hör den. Jag tycker jag känner igen de här glada. Nu ska vi se. Nu ska vi ladda i det som vi har filmat, Nisse. Det är ju så kallt här. Hur ska vi kunna fixa det nu? När vi fryser. Men det är ju tänk så här. Tänk om jag klipper bort fel. Ja, men det är så här, Nisse. Vi har hamnat i kylan. Jag tycker jag känner någon som kommer där också. Hej pojkar, är det här ni sitter? Ja, vad ska vi göra? Vad ska vi vara? Jag var på VVF och letade efter det. Det får inte vara. Nej, det vi har gått ut och satt oss här. För det är bättre här. I denna kyla. Ja, i denna kyla. Men å andra sidan, innanför det så har det ett varmt hjärta. Vi delar gärna med oss av vad vi kan. En liten kamera. Okay. Med mycket information som ska in i den här nu. Så Nisse ska försöka klippa detta, Nisse. Jag tänker att klippa bort det som vi ska ha. Det är lätt att man slinter när man är lite skakig och det är kallt. Så slinter man på en tangent och den klipper fel. Och vet ju datorer inte, gör ju inte alltid som man har tänkt sig. Nej, men vi kan ju klippa till det kanske. Jag fryser men, så jag går vidare. Har det gott, Siv. Vi hörs. Är med dig. Trevlig Siv egentligen. Ja.
människa. Ja. Hon har slitit för det här med Susse-TV och Solidarisk Sverige i många år. Men de behöver inte sitta här och frysa som vi. Nej. Om vi nu skulle titta lite grann på det som kommer här så. Kommer det lite grann ABF? Ska vi klippa bort det eller ska vi behålla det? Och nu avgör du själv. Men det kanske blir fel när jag trycker här. Chansa. Jag är ju lite stel hela nu. Hela livet består av en chansning. Ja, chansningar. Det... Jag tror inte de pratar så mycket med oss här från ABF av någon anledning. Nej, men det var väl en försök med lite humor och komma med lite pekpinnar till att det kanske vore trevligt om ni kunde hjälpa till lite grann här. Vi försökte ju vara lite underfundiga och sådär och liksom i våra reportage och sådär och forma upp. Vilket år var detta, Claes? Jag ska se, men jag för mig det var 2011 eller 2012. Okej. Upplagd december, 27 december 2011. Okej. Oj. Så du finns för evigad om ett annat på YouTube, Siv. Detta här, det går ut både på Facebook och YouTube. Och vad är det mer, Claes? Var det något mer? Ja, det finns det här Twitch också som är annan kanal. Ja. Så att det... Så nu kan inte människorna gömma sig för oss. Nu söker vi upp dem överallt. Mm. Ja, så är det. Men jag tänkte på Carina och Magnus. Ni var ju med lite varstans då. Men vad var ert minne av det vi... Jag får säga, värsta eller bästa minne av Susse-TV? Jag kommer inte ihåg. Det enda jag kommer ihåg är att man var ute och frös på julkalendrarna vi gjorde. De gillade jag. Ja. Julkalendern uppe i skogen hos Roffe. Yeah. Ja, vi var hemma hos Rolf också, vet jag. Ja, det var när vi gjorde trailern det. Och det var roligt. Ja. Vad skoj vi hade då. Ja, den kommer jag ihåg. Den är gott minne. Och sen var vi väl och filma i Alingsås också? Ja, det var ju en stor... Vi filmade ju i Herrljunga också ju. Ja, det var vi. Det var ju det vi fick betalt. Det var första gången. Ja, jajamän. Det är generösa i Herrljunga, så det. Ja, det var ni verkligen. Jag räddade det. Ja, men det var också roligt faktiskt att möta en annan form av människor egentligen. Så det är där uppe i en Herrljunga. En annan form av människor. Ja, det är det jag menar på. I alla fall till sinnet är det kanske lite annat folk. Men vi hade också tur egentligen med filmning och sånt där uppe. Vi bevakade ju där, var det två dagar eller var det en dag? Jag kommer inte ihåg. Jag kommer ihåg att det var kallt när vi åkte dit i alla fall. Det var det. Två dagar, ja. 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 Men jag tänkte på Siv också då. Både du och Carina var ju med och lärde er filma också. Och redigera. Jag har glömt allt redan. Från de här 9 åren har jag glömt allt. Ja, jag köpte en Mac bara för att kunna redigera ordentligt. Ibland hatar jag den fortfarande, fast det är den jag sitter framför nu. Men Macen är fin. Jag har också det. Jag har 3 stycken Macar hemma. Men det är jättebra. De är fina maskiner. Nisse däremot, han vill inte ha Mac. Han sa smack. Det var väl något med kaffe involverat också, tror jag. Den tål lite vätskan som hällde över tangentbordet. Ja. Nej, jag tänkte sen, jag vet inte. Har du något på Siv och dem när de gör sin... Det var det jag funderar just på, om vi har vad vi har. Eller ja, det finns ju där så att säga. Jag bläddrar här. Man skulle redigera ljudet och gud vet vad man... Vi fick en mycket trevlig gäst hit.
Men jag misstänker, du tänker på den videon. Nu bläddrar jag lite här i bakgrunden. Ni gjorde. Sen har vi också Siv valfilm. Med Siv. Den måste du se. Det tror jag inte. Det har ni nog klippt ihop. Jag vet att vi var i alla fall på första maj och på att filma den ett antal gånger. Efter 8 år känner jag att klassklyftorna har ökat. Jag tycker att jag vill ha ett mer solidariskt och jämställt samhälle. Framförallt när det gäller våra barn i skolan så måste de ha en framtid. Alla barn har en framtid för ett bättre skolgång. Därför tänker jag rösta på Socialdemokraterna den 14 september. Ja, det... Är du säker på att det var jag? Jag känner inte igen mig. Jag litar på YouTube i alla fall. Nej, jag tänkte sen du sa det här nivå i skogen. Jag bläddrar lite här. Ja. Det ska vi. Som. Nej, det var ju det att vi har totalt, vi gjorde vi uppåt 150 videoklipp eller video för YouTube. Det var så mycket. Oj, vad ja. Var mycket. Ja. Har du den trailern där så på julkalendern som vi skickade ut där, när vi skulle starta den? Ja, den första julkalendern? Ja, jag gjorde ju en sån här trailer där på den. Du kommer ihåg. Det är den här. Om jag hittar. November 2010. Den 1 december, då kommer Roffe och Nisses julkalender. Missa inte den. Mjuka klappar, hårda klappar. Eller hur, Nisse? Ja, spännande. Så är det. Det var Roffe och Nisse i soffan. Jajamän. Kort och koncist. Hårda och mjuka klappar. Ja. Ja, det var rätt roligt att vi började med det. Vi ville ju göra någonting eftersom alla andra gjorde ju julkalendrar. Men Sveriges TV gjorde ju det. Ja, då skulle vi göra det också. Så att, och jag tycker vi lyckades faktiskt. Men det var ju ett jäkla jobb där att få fram rätt julklappar till rätt människor. Ja, det var väl också... Jag för mig, var det inte den som vi Sos TV ett år fick pris från ABF? Jajamän. Vi fick, vad heter priset? Vad heter han som grundade ABF? Rickard Sandler. Ja. Då var det, ja. Sandler var det. Typiskt nog var jag borta och redigerade video vid det tillfället. Så att, men sen var vi också med, vi var ju med på, som här då. Mingel på samtal på Olof Palme. Hej! Du kommer från Unga Örnar. Jag undrar, vad heter du? Boel Svensson. Så undrar jag, nu när ni ska demonstrera på 1 maj, vad kommer det att stå på era plakat då? Ja, i år kämpar vi för att barnkonventionen ska bli en lag som har varit i Norge redan. Och det vill vi gärna ha i Sverige också. Jag känner igen intervjun, va? Ja, det låter bra. Har ni haft några diskussioner om det här med barnfattigdomen som har ökat i Sverige? Ja, det har vi haft mycket. Finns det något plakat, tror ni, som det kommer att stå det på? De flesta barnen skriver ju själva plakaten, så att vi får se. Det är alltid spännande varje år vad som kommer upp där. Tack ska du ha. Det låter jättespännande. Vi ska sedan försöka filma även när ni går med era plakat. Hej, vad heter ni? Jag heter Charlin. Jag heter Angelica. Vad roligt att se er. Ni håller på att dela ut lappar. Vad står det på dem? Det är lappar för sommarkollo 2011.
Sommarkollo, vad ska det äga rum någonstans? Ja, det är Göteborg och lite överallt. Jaha, och vem är det som anordnar det då? Det är Unga Örnar. Unga Örnar här i Västsverige då. Mm. Det var Siv som intervjuade här om någon inte kände igen. Men sen var vi också på, vi filmade ju lite aktiviteter runt om i Göteborg. Som här. Oj. Ni får skaffa bättre producent här. Jag har precis tagit yoghurten i min hand. Plötsligt börjar min hand stelna. Ta hårdare och hårdare om denna yoghurtkartongen. Yoghurten står till slut som en kaskad över hela frukostbordet. Jag börjar krampa, bita mig i tungan, ramla ner på golvet, bli medvetslös, okontaktbar. Det var ju då från när sjukförsäkringen, eller utförsäkringarna från sjukförsäkringen var som mest aktuella då. Som, alltså vi, om man säger, vi var ju med på både, om man nu ska kalla det partiaktiviteter, sen var vi med på, jag vet inte om ni kommer ihåg. Välkomna ska ni vara till vår ideologifest, så jag ser att ni är taggade och redo för att festa loss med ideologi här. Vi som har bjudit in ikväll är tjänstemännen Socialdemokratiska förening, S-akademiker, som sett på flyer, våra affischer. Ideologifesten sociala demokratins framtid. Vi bor som ni vill gå med i vår förening och vara med hos oss. Så vi har alltså kunnat göra det. Jag tänkte säga några ord om kvällen som är framför oss. Och sen presentera de gäster vi har. Vi kommer att köra lite nytt, nya former ikväll för att testa lite grann. För att pröva lite nya vägar och sådär. Vi har några panelsamtal. Men jag tänkte det. Du lärde dig att intervjua ganska bra, Siv. Din mick är av, Siv, så du får sätta på. Du tyckte det alltså, okej. Okay. Idag samlas det här kan 10 000 kvinnor för att springa det här loppet som heter Vårruset. Och i samband med det är det ett antal aktiviteter. Och det vi ser framför oss här, det är S-kvinnor som står här med sin valbuss. S-kvinnor brukar vara här och varit här i flera år. Och idag delar de ut en tidning som heter Morgonbris, som ser ut så här. Vi kommer att följa och försöka prata med en del av deltagarna här. Verkligen ett... Nej, vi var ju med, så att säga, ute på alla möjliga grejer. Men jag vet inte om det är någon annan video som ni tänker på som speciellt tillfälle? När vi var där uppe och jag fick betalt och intervjuade vi Magdalena Andersson. Mm. Hon var väldigt ny då, du har inte henne? Jo, tror det. Jag för mig det var Magnus som höll i kameran då. Jajamän, det var Magnus som höll i kameran. Vi hade, där hade vi lite problem. Det var en stor kamera där, så hon är ju kameran. Så vi hade ju problem med ljudet, så att den micken som tog upp ljudet, det var kamerans mick, inte den som jag höll i näven. Men det blev ju ljud ändå, men det hade kunnat bli bättre. Hon är ganska snygg tjej, så det är bra att höra henne ordentligt och så. Jag vet inte om du kan trolla det, Claes. Nej, jag tittar just här på kanalen efter... Men den intervjun den gjorde vi uppe hos Karina och Magnus. Mm. Och den heldagen där, va? Då kom hon dit som föreläsare. Nej, det är ju, om man säger, vi gjorde ju väldigt många intervjuer. Du hittar inte Nisses lilla gubbe någonstans? Konstigt, av någon anledning så var det precis han som dök upp här. Alltså, ta och visa Nisse vad han gjorde.
Ja, men frågan är, vill Nisse bli visad, håller jag på att säga. Ja, god morgon, god middag, god kväll. Välkomna allesammans till julkalendern i SOSU-TV. Vi som sitter där, ja det är Nisse. Så Roffe såklart. Ja, och vi sitter här och funderar lite grann och... Nisse. Det här landet ska byggas med kärlek. Oh, där kom han. Ingen ska lämnas kvar. Alla ska vara med. Alla har ett hjärta som behöver ömhet och värme och gemenskap. Som näring för att kunna slå i takt och ge styrka och överlevnad. Det här landet är inget om inte alla får vara med. Vi clowner kräver att alla behandlas med samma respekt. Att ingen är för fattig för att vara underskatta inte clownen. Vi clowner kräver förutom kärlek till alla att alla har ett arbete, ett hem och en familj att leva tillsammans med. Utan tillhörighet är detta inget land att leva i. Vi clowner kräver... Men Nisse! Jag hade så konstig dröm. Jag trodde jag stod på Götaplatsen med clownkläder och pratade för massorna. Vad hände? Ja, du bara visste, Nisse. Hela du ändrade gestalt. Det måste vara något oerhört viktigt som hände. Ja. Bäst att sluta här. Han är rimmel kanske. Jo, clownen var väl en av de bättre. Underbart. Ja. Och det byggde ju Nisse vidare på sen också. Han kunde starta sin egen pratshow på YouTube. Vilket ju i sig är roligt, för Nisse är ju inte så pratsam i vanliga fall. Så att, nej. vad var det mer jag tänkte på? Ska vi se, för du sa Magdalena. För jag har två Magdalena här, men frågan är om vi har någon med intervju. Vi har ju en där hon presenterar saker här. Du räknade 40 inlägg. Ja, för jag hade pratat länge när Stefan sa att det var 21 inlägg kvar. Men det var en väldigt bra diskussion. Nästan alla var med i. Men det var en respektfull diskussion, för det är klart att vi kommer från olika utgångspunkter i den här debatten. Men jag tror ändå något som är väldigt tydligt som förenar alla socialdemokrater, det är att vi vill använda skattepengar på ett bra sätt. När skattepengar tas ut i jättestora vinster, så man har fått vinster genom att sänka kvalitetskraven, och så när dessutom de vinsterna sen skeppas ut till något skatteparadis och inte betala skatt på, det är helt oacceptabelt. Det här är från 11 november 2012. Det är en gemensam bas för alla oss socialdemokrater. Det var det vi gjorde i intervjun med Margareta. Hur man sätter på de här avarterna, finns det sen olika förslag och idéer på. Det är klart att det finns en liksom grundläggande skillnad mellan en del som tycker att man helt ska, finns det stycken man helt ska förbjuda, eller närmast helt ska förbjuda privata företag överhuvudtaget i de här sektorerna. Jag spekulerar den i årsikten. Andra vill att man tror att man blir effektiv. Ska jag bläddra lite och se om... Och sen finns det andra som tror att det finns, alltså vinstbegränsning i form av liksom en lagstiftning på hur många procent vinst man ska ta ut. Medan andra tror att det är ganska ihåligt att man istället ska få gå igenom och tydliga på vilka kriterier som ska gälla för... Här ser vi hela gänget i alla fall som var med och... Produktion SOSU-TV. Producent Rolf Andersson. Kamera Magnus Fredriksson, Rickard Morsyr, Rolf Andersson. Då är det. Ja. Jag vet inte om... jag tror vi hänger med i Zoom fortfarande, så att de är ju snälla mot oss här. Ja, det är de verkligen. Ja, jag vet inte om det var någon annan video ni tänkte på speciellt som... Hittar du trailern? För att vi såg att vi hade gjort trailer på lucköppningar tidigt då. Men så gjorde vi en trailer här uppe där vi sprang runt i skogen och lekte tomtar. Tomtar hos Rolf? Men det var en trailer som vi gjorde. Trailer julkalendern 2011. Det kan det vara. Där är den. Thank you.
Grejer det. Nu hade vi blivit internationella, för nu ser ju rollistan ut. Ja. Det var lite, ja det var roligt. Det var lite skillnad från den första man såg trailern som vi gjorde. Och så den ja, här då. Man kan ju se om ett annat att hur om man säger det. Ja, eller hur proffsigheten har ökat i alla fall. Eller ökade. Sen, det var väldigt bra bild på Magnus där med vad det ren vad heter det? Horn. Renhorn, ja, heter det. Magnus och Karina där. Det var Rudolf med röda muden. Ja. Ja, nej, men det är intressant. Hur alltså, med enkla grejer kan man nå ut med ett budskap. Och som här nu då att det i alla fall då vi sänder det här live, alltså teoretiskt i alla fall då, även om jag misstänker att det inte är så många som tittar, så finns det möjlighet för folk över hela världen i princip att gå in och titta? Mm. Det är bara lite lokal som kan svenska. De andra ser bara läpparna röra sig på oss. Men det kan ju vara roligt för dem i alla fall att se en trailer. Ja, ja. Det, ja. Nej, men det SOS-TV var ganska kul ändå. När SOS-TV hade gjort julkalender, kan man ju säga, prata lite om, så var det faktiskt många andra som tog upp detta också med julkalendrar. Mm. Plötsligt så blir det väldigt modernt. Små föreningar och sådär, va? Lite klubbverksamhet som tog upp detta här. Och de fick ju också tittare. Ja. Folk följde med dem och öppnade luckor och tyckte att det var jättefint att Kalle Svensson hade en julkalender. Och så vidare. Nej, men ja, vi var väldigt långt framme egentligen. Det var vi. Jo, jag kommer väl ihåg när jag stod med en liten webbkamera och världens långsammaste dator och skulle livesända distriktskongressen, om det nu var 2011 eller något sånt där. De hade aldrig talat om något sånt här att man kunde livesända, alltså partidistrikt och Göteborg då som nu tar man det liksom för givet att ja, men ett Zoom-möte, det kan man ha studiecirkel eller vad som helst i princip. Eller partimöte eller vad med, alltså det digitala på ett helt annat sätt, men det är 10 år som skiljer. Ja, ja. Vi var ju inne på förfrågan här så om att kunna få lov att filma kommunens sammanträden. Men det blev några andra som fick göra det. Men vi hade det i åtanke. Vi hade gärna villat själva att bevaka alla torsdagsmöten i kommunen. Mm. Kommunfullmäktige. Det hade varit något. Men det blev någon annan som fick göra det istället, och de gör det också med bravur, så det är så här på ett sätt. Men vi ville, vi hade viljan. Ja, idéerna, kanske galna, men i alla fall. Ja, absolut. Vi förstod, alltså, när vi lärde känna Håkan Juholt och hans
journalisttankar, och han förstod ju liksom det här med medias roll i samhället då, va? Att man, det är stort behov av det här, va? Man når ut till så många människor genom att visa upp sin journalistiska kunskap. Och det försökte vi göra. Vi med hjälp av intervjuer och så vidare då, alltså. Det var synd att inte Håkan Juholt fick vara kvar i hela Sverige. Men han är ju på Island, så vi kan ju åka dit och fiska med lite torsk med honom om vi vill. Så, ja. Men det här lanserar ju Sverige väldigt gott. Han är en ambassadör för oss, verkligen. Ja, frågan är, ska vi göra... Det finns ju lite... Vi har ju väl hunnit fram till ungefär 2012-2013. Ska vi göra ett avslutande inslag om nästa vecka? En inspelning till med sista video. Absolut, absolut. Ja. Tycker jag. Om ni alla andra kan, skulle det vara jättetrevligt. Ja. Då kanske inte Kalina och Magnus heller sitter en bil på väg mellan Alingsås och, eller vad var det? Alingsås och Göteborg. Hej då, herrjunga. Ah. Är det du som kör nu, Kalina, så det går i 90? Det är jag. Ja, en busslinjechaufför kör aldrig över 70. Ja, ja. Men eftersom det är då den 13 och Lucia, så tänkte jag vi kan ju avsluta med ett avsnitt från julkalendern. Som ska se här. Jag tror jag har förberett för en gångs skull. Ja, det skulle vara roligt. Ja, så vi ser. Om jag hittar. Jag har alldeles för många fönster och fönster och skärmar. Som. För jag tyckte den passade ganska bra. Den. Just det julkalendern så. Ska vi se vad. I dessa coronatider. Ja, det. Vi får hitta en bättre producent nästa gång, tror jag. Nej, det är svårt att göra det här programmet. Det är den enda som har kontrollen över det. Jag vet inte om det är så. Ska vi se. Då tar vi en gång till här. Roff och Nisse, julkalender, lucka. Och så trycker vi på knapp och så. Tio år sedan. Ja, välkomna hit då, Lucia morgon. Nu när det ska vara ljusets tid. Ni är hjärtligt välkomna hit till Roffe och Nisses julkalender. Det här är Nisse. Det här är Roffe. Och vi tänker att vi tänker ge en present till alla människor. Mm. Och i denna Lucia då så vill vi ju då ge en speciell present. För ni vet att det är mörk tid, Lucia. Men Lucia, hon kommer ju med ljus. Hon lyser upp världen för en stund för att ge värme och omtanke. Det finns alltid hopp hur mörkt det än kan verka. I politiken så var ju Socialdemokraterna en kraft som skingrade mörkret. Och gav alla människor lite mer pengar, lite mer trygghet, lite mer värme och lite mer omtanke. Det finns alltid hopp att Socialdemokraterna kommer tillbaka, det ska ni veta. Så vi vill ge en julklapp här till alla er där hemma. En julklapp. Vi vill ge ett hopp till alla er människor. Sluta inte hoppas. God jul på er. Ja. Så är det. God jul. God jul, ja. Och så ses vi. Ja, vilken tid ses vi nästa gång? Kan väl ta samma tid, klockan 7. Det är väl ganska... Samma tid, samma plats. Samma plats, samma kanal höll jag på att säga, men det var... Ja. Så, god jul och trevlig Lucia. Hej då! Hej då! Hej då! Hej då!